Vid Öresund ligger Sveriges tredje största stad, Malmö. Den har över 325 000 invånare och 1353 är den klassad som stad. Staden har historiskt haft några av Skandinaviens största industrikoncerner som Kockums, Skanska och Scania. Detta har haft betydelse för stadens näringsliv även om det idag främst handlar om små och medelstora företag. Malmö är Sveriges snabbaste växande stad och kallas ibland för parkernas stad med tanke på det stora antalet gamla parkanläggningar. Staden har invånare från 183 olika länder och betecknas som en världsstad.